Allihopa, Joel här. Nu sitter jag här. Så är min nya. Jo. Härligt att ligga här och bli klappad. Det var min katt igen. Nu vill jag bara tala om att jag har fått 713 prenumeranter. Så det är jättemycket. Det tackar jag så hjärtligt för. Tack så jättemycket. Jag tycker ni är bäst. Det är bra att ni gillar min YouTube-kanal. Och ni gillar mina videos. Ja. Så ni får ha det så här riktigt bra. Och blås ju sin onsdag. Ja. På lördag ska jag till Liseberg. Då ska jag se på Carl Einar Häckners varieté. Som i år heter Vulkan. Och då är det även inspelning för TV. Så kanske jag kommer med på TV sen. Ja. Så om ni ska till Liseberg på lördag, kanske vi ses. Kanske vi ses på lördag på Liseberg. Om ni gärna vill träffa mig och säga hej och ta selfies och så. Hej då!